Jo, Jerry. Nu är det ju skördefesttema på billiga veckan. Så därför har vi mängder med frukt och grönt som måste packas upp. Kan inte du hjälpa till att få ut allt det här i butiken? Det här också. För jag måste nämligen... Ah, på banken. Ja. Sebastian, kan ni packa upp rotfrukterna? Jag ska flytta bilen. Okej. Var det bra så? Ja, tack. Cindy, kan du packa upp köttet? Jag måste hem och släppa in hantverkan. Självklart, Jerry. Ulf, kan du packa grönsakerna? Jag är i möte med en hemlig agent. Agent? Jag fixar. Redan klar? Dig kan man lita på. Det vet du.